allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Det är så att vi är på väg mot en liten by, ett litet samhälle som heter Vrickstad. De har precis fått ihop en ny sexhålsbana. Både tior och korgar är på plats, men de saknar hjuldisk och de saknar hålkartor och så vidare. Men vi ska åka dit, vi ska träffa min polare och så ska vi köra 6 hål, eventuellt 12 hål. Han har varit med och dragit i trådarna och hjälpt till att designa och fixa och dona. Så han har lite, han vet hur den ska spelas helt enkelt. Så häng med så kör vi där så ses vi när vi är framme. Vi har Christian med oss som har varit med och byggt hela banan. Som sagt, det är rätt så en liten kort bana. Yes, helt ny. Varit färdig 3 dagar. Typ. Precis. Ja. Saknade som sagt kartor och uppojordisk. Yes. Som jag nämnde innan. De är mellan, vad sa vi, 45 och 75 meter. Hålen ungefär. Ja, det var något sånt. Lite och kring 70 där. Och hål 1 är uppe på en scen. som team börjar på och ligger där borta. Det är Mando mellan björkarna så man måste gå där, annars har vi dropzone mellan björk. Ja, den är bra. Den är lite lång också. Väldigt lång, eller? Men där kan du nog putta, va? Ja, kanske. Aj, aj, aj. Pressen har lärt pressen. Här går utsida. Åh, utsida. Oh, jag missade. Ja, Christian från dropzone. Vad har vi? 15 meter? Ja, kan det nog vara. 13, 15 kanske. Oh, det var... Oh. Gott försök. Nej, vad dåligt. Nej, vad dåligt. Vi har inte värmt upp puttan. 4 på dig, 3 på mig. Börjar inte bra. Nej. Hål 2 har vi rätt fram där. Inga mandos eller någonting. Vad sa du, 69? 69 meter. 69 meter. Jag tror att jag kör en forehand Malta. Störkör nog stillastående till och med. Oj, vad låg. Ja, en par är ju inga problem, tror jag inte. Nej, men så får man inte göra. Jag ska prova och... Nej, verkligen inte. Christian har ändå lite kvar för ett par. Ja, helt klart. Den blåser höger till vänster. Och han drar rätt i trädet. Japp. Kan bli en buggy. Ja, det börjar väldigt bra där. Ja då. Nästan lite kort. Jag ser highlight putt. Ja, vi får se. Jag är utanför seklen i alla fall så får jag falla fram. Och gå i då. Du hoppade så att du hamnade mitt framför. Jaha. Man såg till den gå i. Men ja, vad är det? 15-20 i alla fall. Mycket bra gjort. Och jag har lite kvar för min... Det är tur att man kan rädda upp väldigt dåliga utkast och andra kast med fötter. Ja. Men Jesus! Ja, det är vinden. Denna är 70. Ja. Men dropzone är mellan träden där och den är 41 meter om man sumpar. Ja, om man hamnar i vattnet då. Ja, just det. Det är bara vattnet som är OB. Precis. Men dropzonen är ju även som en alternativ 10 om man inte vill kasta över vatten. Ja. Den är nog okej. Oh! Nej, sista grenarna. Annars var det ju riktigt bra kast. Den såg bra ut. Se om jag kan bränna den här rätt ner i dammen då. Törna över den. Vad jag spelar dåligt. Ja, det är bra försök. Behövde lite mer höjd. Ja, då har vi en highlight till.
Vore synd att missa den här som är kortare. Så alla tror att den förra var tur. Vilket det troligtvis var också. Ja, det är gott försök. I och med det låga taket här, jag tänker jag så försöker jag flippa upp en understabil och köpa lite längd. Se om det går. Väldigt lågt i tak. Ja. Nej, men ja. Pinaj. Kanske. En till rätt ner i gräsmattan. Det lät hänt. Rackarns bananer. Ja, det var bra höjd. På detta avståndet kommer minin fram. Behöver man disklängderna. Avmält. Nej. Det är kameran. Jag vet inte vad vi har. Var med på YouTube. Vi skämmer bort oss på tuben. Ja, precis. Det här är mycket alternativ också. Som sagt, det är både utsida och insida. Och turnover, forehand. Eller där. Träd har man också. Eller mitt. Ja, men den är nog inte så tokig. Nej, den är parked. Nej. Jo då. Ja, nu testade jag ju utsida, insida. Måste man ju köra en i mitten också. För vi har ju faktiskt tunnelskottet rätt igenom. Ja. Man kan nog lägga på båda sidorna om det första trädet. Ja, om den hade flippat upp lite mer så hade jag kommit fram. Lite kort. Ja, rulla inåt. Absolut. Snyggt. Här har vi hål 6 uppe på stubben. Det är mando. Till höger om stammen och under då. Under översta grenen. Ja. Eller inte översta grenen, nedersta. Lägsta grenen. Rättare sagt. 64 meter. Borde ju gå att kunna parkera i alla fall. Ja, den är fin. Den är riktigt bra. För lång. Nej, den är nog perfekt. Den gick förbi tror jag, men den ligger nog riktigt bra. Måste jag gissa då? I och med att du är parkerad. Ja. Det är inget annat. Han går före. Kom ner då, den är lång. Den var inte så tokig. Det var inte alls tokigt faktiskt. Det var nära att du tog en gren här i början. Men... Ja. Close but no cigar. Jävla nära var det. Vi är tillbaka på hål 1. Mando mellan björkarna. Förhoppningsvis så kan vi träffa det så vi inte börjar riktigt kast här nu. Vinden gör ju sitt. Ja, det är motvind eller? Ja. Ja. Det är inte bara jag. Ja, det ser bättre. Den är för rak, men annars så. Ja, mycket jag är nöjd. Bättre. Ja då. Den är för rak med. Ja. 8 meter för snett. Nej. Tråkig birdie miss. Japp. Christian har boxen. Varsågod, yes. Min gode herre. Turnover. Prova igen. Men vi tar en mid istället för driver nu. Det är ju alltså vinden höger från vänster, vill inte. Nej. Den ser bra ut. Nej, gå under grenarna. Så jinxade dig med det. Han har långt och han har tätt igenom allting. En big spike. Nej, vi ska gå för långt, men för snett. In i skiten.
Jag träffar de sista grenarna så att jag ligger precis här vid. Ja, gör du, kör du så slipper du stå där inne. Okej. Okay. Åh, jag är så putt. Inifrån buskaget. Han big puttar mig för jag kommer inte sätta den där. Det är det här som är mitt hål. Ja. In då! Ja, syn. Bra höjd och bra längd. Två par. Nej, skulle inte gjort så. Kom igen, vinden. Tryck, tryck. Ja, stanna. Kunde bli ett värre. Jag undrar om jag ska gå något konstigt. En pearl. Man står och säger att man ska göra något på fin och så gör man ingenting. Som den, alltså. Inte ens i närheten. Nej. Jag tänker att jag ska försöka skicka en pearl rätt fram som viker över. Nu har vi ändå vinden från rätt håll. Oh, den är bra. Ja, den är ju fan godkänd. Ja, det är inte omöjligt, men... Ser okej ut. Oh! Kunde gott. Snyggt. Nej, nej. Det får inte ske. Ah, vad den drar över. Den jävlar. Ja. Åh, helskotta vad den gick. Ja, det var en minus etta. Jag står och minus tre i handen så jag vet inte. Jag kanske så iväg. Alltså, jag fick ju iväg min platt. Ja, men jag ska lägga på mycket. Ja, nej, så tänkte jag. Men vi får se. Eller så. Gran. Nej. Men en putt. Ja. Ja, där ligger du kanon. Det får inte ske. Nej. Ja, vinden trycker ner rätt ner i backen. Par för mig. Kör likadant som innan. Försöka gå utsidan. Är lite för tätt. Skipp framåt. Ja, okej då. Ja, det är lätt, bra. Lätt en putt i alla fall. Ja, jag ska försöka göra något vettigt, något bra, men... För låg. Skippa. Skipp. Ja, oh! Då. Nu gled ju fan för ja. Korgen. Det är lite störande, för det här är ett sånt hål man borde parka 99% av gångerna egentligen. Ja. Men... Så duktig är man inte. Skyller på vinden. Ja. Nej, alltså jag kan inte putta idag. Ta i lite. Se om jag klarar likadant kast en gång till. Flippa över då, lite grann. Ah, det är lång putt. Det är lång putt, men det är väldigt putt. Lång. Ja, jag ska väl också försöka första hand träffa mandot, men jag måste ju nästan gå för igen. För låg, alldeles för låg. Men du har en birdie putt kanske? Ja, det har jag nog, men det är inget... inte nära till någon ace direkt. Nej, kanske inte. Jag har lång putt. Vet inte var Christian ligger. Ja, där nere ligger du så du har med rätt lång putt. Jag trodde jag var parkerad. Jag trodde du har några meter bakom korgen va? Ja. Nej, oh. Det är nära. Oh. Oh. Nej, oh nej, oh nej. Oh nej, oh nej. Ja. Ja. Stort tack mina vänner för att ni har kollat på denna video. Glöm inte tumma upp. Glöm inte prenumerera. Glöm inte kommentera om ni vill se mer videos. Så hörs vi i nästa. Ha det gott. Hej.